skjuta själv. Men ja, det blev lite irriterat också efter den där avblåsen, så är det Gurgel. Och där finns också Saray. Och han vevar på med handskarna här, och vi har matchstraff att vänta för Saray, som blir så förbaskad att han verkligen går på knock här. Och det är kastade handskar, och det kommer att bli matchstraff för de här två spelarna. Och Saray får ner sin motståndare till slut. Och på något sätt, det har hängt i luften det här. Det har ju varit lite hetare och hetare stämning, känslor på isen och på läktaren. Ja, på något sätt så har det hängt i luften. Ja, du ser publiken. Det är ju standing ovation. Det har väl aldrig hänt. Så Ray får matchstraff. Ja, men det är ju Kronvall och Jenny först. Ja. Och sen är ju faktiskt Saray. Ja, det är ju Kronvall som sopar på Jenny när Kjerkavska håller i honom. Ja. Och då tänder ju Saray på alla cylindrar. Och det är den här riktiga pärlan får in här, Saray, faktiskt. Oj, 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 oj. Det var rena NHL-slagsmålet det här, verkligen. Men jag måste säga, han gör det bra, Kronvall. För han hinner ducka, nästan ducka varenda gång. Ja. Han ska ha en eloge, han vågar stå upp mot Saray. Det är en jätteeloge.